Ja, det här är Stångtommis mekaniska. En bilverkstad som jag har byggt med alla mina nävar. Jag har bara två, men det räckte det. Jävligt roligt att kunna bedriva det här företaget i botten först. Men nu är det på väg upp. Eller det är inte riktigt på väg upp, men vi är ändå inte på väg ännu med längre ner. För det finns knappt fler skulder att hämta. Jag heter Stångtom i alla fall. Det är jag som är vd. Jag som är verksamhetschef. Jag är chef över alla golv, kan man säga. Ja, det här är Lissen då. Som har jobbat här i väldigt många år. 30 år. Ja, hur länge har du jobbat här nu? Hur gammal är du? 38. Är du 38 år? Ja. Ja, då har jag jobbat sedan jag var 8 år. Jag minns första dagen han kom hit. Han visste inte var han skulle gå riktigt. Det här har rollen, så jag. Ta på dig kepsen, vänd på den. Under huven. Sen har han varit under huven hela tiden. Det här är ett småföretag med storhetsvansinne. Vi har nästan inga kunder. Det kan bero på oss. Mest mig. Minst Lissen. Men ändå, vi kämpar på. Nu var det länge sedan någon var hit överhuvudtaget, men vi ser till att hålla relativt hög nivå på alla kvaliteter vi kan inte infria. Här är verkstadsgolvet då. Det är här vi opererar med allt vad vi gör. Mest Lissen. Men det är fördelat så helt enkelt. Så han får fråga han själv. Han trivs väldigt bra här i alla fall. Det är den bästa arbetsplatsen han har jobbat på hela sitt liv. Jag får 50 kronor, 100 kronor ibland. Så det är väl inte jättebra lön. Och det är svårjobbat och det är bara jag som kan någonting på det stället. Och Tommy som chef tycker jag inte är något vidare. Men är han nöjd med det? Han trivs väldigt mycket med det. Han säger, han sa själv en vacker dag att lön, vad är det? Ta hand om mina pengar, Tommy. Du är en trygg och god man åt mig. Det har han aldrig sagt, men skulle ni fråga han så skulle han garanterat säga det på en gång. Att jag jobbar hellre här, ideellt, och aldrig får en lön, men ändå har någonstans att gå och jobba. Ja, han ska vara snällare mot mig. Jag är framförallt ge mig lön, mer i lön. Jag får dålig lön. Det skulle vara bra. Framåt jul har jag verkligen lovan att kan bli en peng då. Säger ingen för. Du får berätta någonting du har. Vad ska jag berätta? Har du tagit en kubb här? Nej. Hej. Jag ser väl direkt att du ljuger. Varför har jag tagit en kubb för? Det var ju för fan 14 kvar, nu är det bara 11. Det är du som äter dem. Det är du? Jaha. Varför får inte jag ta en kubb då för? Va? Den har jag köpt. Ja, för dina egna pengar, ja. Vad har du fått lön ifrån då? Jo, av mig. Alltså är enligt lag min kubbpasse. Du kommer inte få någon mer kubb nu då. Är du nöjd nu då? Va? Nu, ja, ursäkta, men det är inre stridigheter i företaget. Nu har han tagit friheten och köpt med sig kubb. Var det din tur att köpa fika? Nej, det var min. Men det har jag misskött hela jävla tiden. Ja. Så ser det ut. Ser det gott ut? Mm. Ja, precis. Kommer inte få en enda kubb det resten av året. Det är bara så det. Nu är det kubblös! Bra stämning på jobbet. Au! Hur länge har du suttit egentligen? 5 minuter. 5 minuter? Det är 5 minuter för länge det! 5 minuter? Har du suttit i 5 minuter? Ja. Den där jävla PV:n som står ute där, han stått där för fan från 94. Jävla Thomas Ravelle kastade sig åt fel håll med rädda bollen då. Men gå och laga PV:n! Va? Fy fan! Jag kan inte begripa hur man kan vara så jävla kaxig med sina korta ben! Det är jävla benen ska gå som trumpinnar runt PV:n! Riv i allt för fan! Vrid åt varenda jävla bultjävel! Som sagt. Bra stämning på arbetsgolvet. Då går det undan. Herregud! Ja, visst. Ja, det är Stångtommis mekaniska. Va? Hej, Åke Eliasson. Det var inte igår. Precis varenda dag, varenda månad, varje år. Nej, precis. Jag vet det. Vi har inte kunnat leverera i tid på grund av att vi har väldigt mycket att göra. Din PV är fortfarande ej klar. Men du får väl ut och springa?
Ja, just det, det är inga ben. Nej, ja, nej, jag vet det. Du behöver bilen för att ta den någonstans, ja. Men du har väl en rullstol? Vadå, här? Ja, precis. Rullstolen är heller inte klar. Vi har beställt däck. Hade du däck? Ja, då har vi tappat bort dem. För det finns inga däck på din rullstol. Vad sa du? Nej. Hopp. Hör du nu? Nu fick jag ett mail på datan. Jajamän, det är mail på ingång. Jag måste svara. Men det är inga bortförklaringar. Ja, PV:n den håller liksom på med. Upp, nu kommer det kunder. Nu är det stressigt. Och Eliasson, jag fixar det där. Jag behöver sen, hej. Vilken idiot. Liksom, är PV:n klar den? Man, ni behöver inte sluta arbeta bara för jag förordrar det. Men snälla någon, liksom. Va? Det enda du gör är att stå och glå med det. Va? Eliasson har ringt och tjatat på mig nu. Han har ringt i flera månader, i flera år. Han ringt över den jävla PV:n. Vi måste få ut PV:n ur verksamheten. Vad är felet? Elfel. Vad gör man åt ett elfel? Jo, man tar, ja, till exempel olja. Där. Du kan inte ta olja där. Varför inte? Vi måste beställa nytt. Så. Men snälla någon, och du hinner ej stoppa mig. Nej, visst. Man kan, ja, precis. Man ska inte hälla olja där, för då blir det helt... Fan, står jag hälla olja där för? Om du ser väl, jag är stressad. Han ringer och jävlar. Jag har inga ben, jag kan ej gå. Nej, jag förstår det, för inga ben. Stickar ifrån. Gökväller. Jag vill fan inte se den där jävla äckliga ögonen på mig någon mer. Va? Han har inga ben, liten. Han behöver PV. Men varför ska jag stå och hälla olja över det där jävla elsystemet för? Va? Och du bara står och glömmer. Du ska väl stoppa med det för fan? Åh, det är sista gången jag köper träskor till dig. Nu kommer du få jobba barfota, din jävel.